Tjena allihopa, välkomna till recensionen av Sonic-bladet, Unihawks nyhet för säsong 17-18. Nu kör vi! Det blir en väldigt psykologisk aspekt på hur ett blad ser ut. Om man gillar utseendet på det så tror jag att man kommer gilla att spela med bladet automatiskt. Väldigt hobbypsykolog här. En annan aspekt som är extremt viktig, det är ju hur ens hook ser ut. Och när jag alltså vissa blad blir fula hookar. Whiz-bladet, jätteful hook. Jag har svårt att hooka Supreme-bladet så att det ser snyggt ut. Och det är två blad som jag verkligen tycker om att spela med. Men jag tycker inte om hur min hook ser ut på de två bladen. Med Sonic-bladet blir jag väldigt nöjd med min hook. Den blir liksom symmetriskt snygg. Och det gör att jag mår lite bättre än vad jag gjorde innan jag hade hookat. 2005 eller om det var 2006 kom Unihawk med Playerbladet. Och sen dess har jag gillat Playerbladet egentligen. Jag har spelat med lite olika blad och klubbor sen dess. Men jag har alltid trillat tillbaka på Playerbladet kan man väl säga. För ja, jag vet inte, det är någonting där som jag gillar väldigt mycket. Sen kom ju Replayer. Det skulle vara en uppdaterad version av Playerbladet. Visst, det var en uppdaterad version av Playerbladet. Men för mig är faktiskt Sonic-bladet en ännu mer uppdaterad version av Playerbladet. Och jag tror det är därför som jag har ganska lätt för att ta Sonic-bladet och börja spela med det. För mig är det extremt lättspelat. Väldigt, väldigt styvt. Vilket gör att det blir ganska mycket ett kontrollblad om man nu kan säga så. Det går att skjuta jättehårt med det. Det går att träffa jättebra med det. För att det är inte fladdrigt. Min gissning är att man kanske skjuter lite lösare med Sonic-bladet än till exempel med Player-bladet. Men att man träffar betydligt bättre. Eller betydligt bättre. Playerbladet är ett jättebra träffbildsblad också. Men jag måste säga att nu har jag bara testat Sonic i 7 minuter eller något sånt där. Och jag är extremt nöjd med träffbilden. Sonic är ett väldigt rejält blad. Det är inte så stort, men det är liksom kompakt. Och därför så ska vi ju väga det. Vi börjar med PE-plasten. 83 gram och så PP, ni vet en lite softare, svampigare om ni frågar mig. 79 gram. Det är ungefär så som det brukar vara, 4 grams skillnad. Så, om du är Unihawk-spelare och gillar att skjuta slagskott så tror jag faktiskt att det är en no-brainer som de säger i USA. Då ska du ha Sonic-bladet. För att det står emot riktigt bra. Det är nästan så att det står emot för bra för mina klena armar. Jag får liksom inte riktigt det här med kicken som jag vill ha när jag skjuter. Men som jag sa innan, jag får ändå en bättre träffbild än vad jag är van vid. Det är ju nu då ni säger, men handledsskotten då, la nu. Hur funkar det att skjuta handledsskott med Sonic? Ja, det är lite grann samma bekymmer för mig som slagskotten. Jag får inte riktigt den här tokkicken som jag vill ha. Och som jag... Blir det för mycket ljud där va? Jag får inte riktigt den här tokkicken i mina handledsskott som jag vill ha. Som jag får av ett mjukare blad. Men nummer 1. Jag har inte testat PP. Men gissningen är att jag får mycket, mycket mer liksom, kick i ett PP-blad. Nummer 2. Det är väldigt många där ute som har mer tryck i sina handledsskott än vad jag har. Och för er kommer Sonic passa perfekt. Nu ska jag dricka kaffe. Och sen får vi väl försöka sammanfatta det här babblet också. Innan vi drar igång sammanfattningen så kan jag säga att jag gjorde någon ganska lång intervju med Johan Gide på Unihawk om Sonic-bladet. Och där berättade han vad de tänkte. Den ligger på YouTube. Jag kommer själv faktiskt inte ihåg vad han sa. Så jag får gå in och lyssna på den i efterhand här. Men vad jag tycker om Sonic-bladet det är att det är ett väldigt, väldigt stabilt innebandyblad. Unihawks hårdaste blad. Det lutar mer åt kontrollhållet för mig. Och om man är ungdomsspelare så tycker jag verkligen att man ska köra PP-plasten. För att PE-plasten den ger liksom ingen fart i någonting. Man får inget gratis av den mer än väldigt mycket kontroll.
Intressant och bra blad. Jag tycker att Unihoc, de har tänkt på rätt sätt här. De har fått till ett blad som de inte hade tidigare. Och då ska man som leverantör vara jättenöjd. Ha nu bra allihop, så ses vi definitivt i nästa film om jag är med i den. Hej då!